Tjena ledare och välkomna till en ny skräcklördag. Idag kör vi Five Nights at Freddy's 2. Ni ville se mer av det här, vilket glädjer mig. Och vi tänker fortsätta. Jag förstår inte varför det står Night 1 här. Jag hoppas verkligen inte att vi måste köra om, för då kommer jag dö. Men ja, vi måste köra om. Kul. Så förra gången, som ni kanske inte kommer ihåg, men jag kommer ihåg det ganska bra. Nu håller du tyst, för jag pratar. Tyst! Nej, men skit. Förra gången, nej nu gör jag så här. Förra gången klarade jag första natten, och andra natten så gick inte så bra. Ni kan gå och kolla på den helt enkelt. Så, ja. Hallå? Och shit på mamma, det skrämmer alltid mig. Skrämmer alltid mig. Hur gör man? Och hallå! Ja, nej men... Är det så? Jag är lite rädd. Jag är lagom rädd. Inte för mycket rädd, jag är lagom rädd. Så att det är bra. Jag är inte ens rädd, alltså jag är... Okej, nej men nu lugnar vi ner oss. Nu. Jag börjar faktiskt bli lite orolig. Usch, alltså jag hatar det här. Jag spelar in här på kvällen också. Så att det här är ju jätteroligt. Nu. Hej. Tjena kycklingfan. Mår du bra? Jag mår för jäkligt jag faktiskt. Om du frågar mig så mår jag riktigt skit idag. Hej, hej Monica, hej, hej på dig Monica. Hur är det med dig, hur är det med dig? Är det bra med dig? Ja, jag hoppas fan är mig. Det. Hallå, motherfucker. Lugna. Hej, god morgon. Hej, tack så mycket. Jo, jag har hört det, jo. Nej, men jo. Ja, ja, men de står här, ni fula pipjävlar. Kolla, har läsk, kan jag dricka den? Nej, kan jag kolla på tv? Nej, jag kan inte göra det, för jag måste kolla om de här jäkla spökena kommer. Spökena, vad säger dockorna? Foodies game. Foodies game. Jag bara säger det, This... Oh shit, man fritt säger jag. Jag kommer dö nu, oavsett vad jag gör. Är ni borta? Nej, lugnt. Shit! Klockan är fem, snälla låt mig bara vinna här så jag kan avsluta avsnitt. Jag pall... Kan du bara... Kom igen, så. Så. Ja du, det var nog det var förbannat kul det här hörni. Nu, second night sparar jag till nästa gång. Om det inte blir sparat så måste jag antagligen spela om det, men det tänker jag inte rekorda. Men hörni, tack för att ni kollade. Skräcklördag kommer nästa fredag, lördag. Skräcklördag kommer då alltså. Och ja, om ni tyckte om dagens avsnitt får ni jättegärna lämna en like och... kommentera något annat spel jag kan spela och yes, nästa lördag så kommer jag säkert spela Amnesia-mappen igen. Så ja, men ni får kommentera mer spel som jag kan spela, kanske multiplayer också som jag kan spela med vänner. Så ja, men hörni, ni får det bäst så hörs vi på måndag i någon video. Jag vet inte om det blir FIFA eller GTA, vi får se. Ha det bäst, hej då.